Vad har du för datum då? Jag tittar bara på mina anteckningar och överlagade och så. Men om du tittar på den här sammanställningen som du fick en kopia av efter lunch. Där står ju liksom... Om du tittar på sidan 6 där. Det står, har ju vi gjort en sammanställning som vi har uppfattat. Ja, din sakframställan och så här då. Ja, det är så mycket saker här som inte stämmer, va? Okej. Okay. Vissa saker, men mycket kan ju skrivas på olika sätt. Så är det ju, va? Mm. Men, det här uppfattar jag som att det är taget ifrån det du själv har sagt eller till er ombud har sagt. Det står på sidan 6. Både ja och nej, men om vi, hur som helst, här framgår i alla fall just det här med 2004, va? Mm. Det är bara så, jag satt, alltså, vid det här tillfället, det var så här kan man säga, jag har alltid grävt upp grejer. Jag har haft näsa för bara när det, så att säga, när det bränns, när man förstår att här ligger skojar i botten, va? Det kan vara bland en mängd större bolag. Så jag brukar hitta rätt. Tyvärr har jag fått använda mina resurser istället för att hitta fel inom Skatteverket. Vilket jag tycker att jag har gjort. Om du tittar på sidan 60 på tredje stycket. Och därför blir jag avskedad. Då står det, under våren 2008 så begärde du att få börja jobba igen. Ja just det, det är maj månad. Ja. Och då fick du inte det. Och sen fick du börja jobba halvtid och sen från 12 september på heltid. Man skyllde på att... Man hade ingen dator. Okej. Okay. Mm. Man kunde inte få fram en dator. Så skyllde man på att man hade semester. Sen jag förklarade för Pia Spångberg och Britt Gustafsson ännu en gång att de inte hade rätt att göra det de hade gjort. Att de hade orsakat mig sömnstörningen och inte släppa in mig på arbetsplatsen. Ytterligare förvärrat en situation som jag har hamnat i delvis på grund av att jag gick in i väggen. När cheferna förstod att de kanske kunde vara till och med medverka till olaga frihetsberövande. Genom att så att säga, ha mörkat de inledande arbetsmiljöbrotten. Så hittar man ju på det här med kärringarna. Okej, då är vi på det här mötet 11 september 2008. Mm. 9, 8 var väl det, eller hur? 2008. Ja. Mm. Berätta vad som hände på det här mötet 11 september då. Vilka var det som var där? Det var Britt Gustafsson och Pia Spångberg. Mm. Och vad hände då? Eller vad sades då? Eller vad sades inte? Ja... Jag hade ju efter mycket om och med då först kunnat bli insläppt på arbetsplatsen 1 september. Och sen blev man ju satt i en nybörjarhandledning. Man skyllde på att det har hänt så mycket saker, vilket även har framgått här idag. Det visade sig att det har inte hänt alls så mycket. Och jag har ju hållit mig uppdaterad under den tiden jag har varit frånvarande för arbetsplatsen också. Jag har gjort den största kartläggningen någon någonsin har gjort på vad det gäller systematisk psykisk misshandel från psykvården. Jag har några Stockholms psykiatri inspelade också. Du fick nybörjarhandledning, så var det Anders Olofsson där då? Ja, och det här var alltså 2 veckor var frågan. Så att, Anders Olofsson har inte varit någon handledare särskilt länge. Nej, 2 veckor var han din handledare. Så och det hade, jag hade ju ett antal möten, så jag fick ju till ett antal möten efter mycket om och med Pia Spångberg och den här Britt Gustafsson då under sommaren 2008. Där saknas ju uppgifter om vad vi gjorde upp under de mötena. Vad överenskommelserna var, så att säga. Efter det första mötet under sommaren 2008 så tvångstilldelades jag en sjukersättning. Och när inte jag längre accepterade att bli utkastad från arbetsplatsen, vilket jag blev då klockan 12 varje dag.
Man reglerade min arbetstid så tillvida att man tvingade mig att... Man frångick ju arbetstidsavtalet. Och jag hade alltså inte möjlighet att ens äta lunch med en kollega. Om jag ville det. För att jag satt under övervakning 4 timmar per dag. Först av Annette Olofsson satt, sen var jag placerad mitt i korridoren. Så att Pia Spångberg kunde se mig för sin glasruta i sitt rum. Och som pratade aldrig med mig. För det vågade hon inte. Och hennes beteende redan innan jag kom in på arbetsplatsen har ju iakttagit så många medarbetare så tillvida att hon har ett förändrat beteende. Att hon inte mådde bra. För vad man gjorde när jag grävde upp det här, ett stort momscase alltså där momssystemet läckte nya friska under 2004-2005 och satt i ledningsgruppen. Då hade jag inledningsvis utredat att jag skulle göra det här. Och det här fick vi första gången förtroende från Ekobrottsmyndigheten att hantera ett sånt här stort case. Självständigt. Att leda det själva utan att det nödvändigtvis skulle ledas av Ekobrottsmyndigheten. Bara för att det var ett planerat häktat ärende och det skulle vara flera tillslag. Och att polis skulle jobba i det. Så att jag grävde upp det på fritiden och hade utredare som skulle jobba i det inledningsvis. Det enda jag fick tillgång till var SBE förhörsledare i samband med de inledande tillslagen. Sen hade jag bara en utredare kvar. Så att jag fick sluta själv i ledningsgruppen för att gå in själv och jobba med det här. Och det gick bra ändå. Men jag tog slut på det. Och då valde jag att ta ett friår. För att det skedde också en omorganisation i samma veva. Och enhetschefen Kjell Jönsson blev sjuk. Hans aorta sprack. Eller han hade redan spruckit. Men hade han fortsatt bara chef, då hade jag ju fått ett svar. Åtminstone på det finns inga personella resurser. Eller inte va. Jag fick ju inga svar. Det är ledningsbeteendet man tillämpar. Som jag kallar management på undvikande beteende. Man svarar inte på tilltal, man säger ingenting och säger man inte, mumlar man och så gör man något bakom ryggen som man inte får reda på. Man osynliggör, man tråkar ut, man förstör, fast inte syns. Och det är sånt som gör att Skatteverkets verksamhet inte går framåt på det sätt det borde göra. Om vi återvänder till det här mötet 11 september 2008, då hade du fortfarande Anders Olofsson som handledare. Men inte så länge till va? Nej. Vad hände på det här mötet? Vad sades liksom och vad sades inte? Jag kan ju inte redogöra för alla detaljerna. Nej. För att det är ett möte som ändå är... Hur länge höll det på? Det finns angivet på det som är angivet tillsammans med sedan. Okay. Jag har inte huvudet faktiskt. Nej. Vad det gäller den sedan som ni har där så har jag också ett sakkunnigutlåtande på det här. På dess äkthet. För att det har ju också... Det har ju också ifrågasatts från cheferna att det finns en möjlighet att det kan klippas bort just ordet kärring. Va? Men strunta i den där sedeln nu. Berätta nu här nu din version av vad som hände på det mötet. Jag gjorde klart att jag accepterar inte att bli utkastad klockan 12 varje dag. Eftersom jag hade också tagit reda på att man hade meddelat lönekontoret att jag skulle ha reducerad lön en bit fram innan hösten. Det här stämmer ju inte med löneavtalet Alfa. Det var ingenting som jag hade gått med på. Jag hade gått med på att jobba 2 veckor. Men det är inte sagt att jag inte ska ha reducerad lön för det. För att om en arbetsgivare inte fördelar något arbete. Om man har ett anställningsavtal som löper på hela omfattning. Då ska full lön erläggas. Och ett anställningsavtal är heller inte kopplat till arbetslokal. Det är väldigt viktigt att komma ihåg. Och det är ju heller inte så att allt förundersökningsarbete eller allt underrättelsearbete sker just på en och samma plats. Va? Det sker på olika platser. När jag framför de här sakerna och dessutom då jag visar faktiskt upp ett läkarintyg då på att jag har då fått ytterligare sömnsvårigheter med anledning av att jag inte har släppts in på jobbet. I och med att jag vet ju att man skyller bara på det ena eller andra eller tredje.
Och man var ju väl, man sa, vare sig Pia Spångberg eller Britt Gustafsson hade något särskilt, ingen hade något bra beteende. Jag blev ju, när jag sa något så sa hon håll käften. Arbetsmarknaden står utanför dörren om det inte passar. Det är något upprörd stämning på mötet, men anledningen till de här påhitten som jag betecknar som, det är ju för att täcka över vad man själv, det man själv har gjort fel. Va? Sen är det inte heller okänt för arbetsgivaren att vad som egentligen har skett under mötet, för att arbetsgivaren har ju fått del av den här inspelningen också. Så att jag har svårt att förstå anledningen ens att man ska föra upp det här till domstol. Och med, därtill tillkommer också att Thomas Altin personligen har lovat att lyssna på det här. Men att han inte får ändra på det här beslutet. För det ligger till grund för så många andra saker. För man vill ju leda bevis både aggression och våld. Det är en början till det här. För jag har ju nästan hela tiden legat steget före eller förstått vad hon varit ute efter. Va? Och det är det som också framgår av det jag har skrivit. Tillsammans med Skatteverkets egna rutiner och hur det inte stämmer ihop, va? Jag tänker prata om det mötet igen. Mm. Hur slutade det här mötet då? Det slutar med att Pia Spångberg springer och hämtar Thomas Altin. Och jag lämnar rummet och Britt sitter kvar. Får jag med rättens tillstånd titta på en liten kronologisk sammanställning jag har? Ja, för att friska upp minnet. Visst, får du göra. Och det kan jag också tillägga där, att den kronologiska sammanställningen jag nu avser att plocka fram där för min egen minnes skull. Den är också ingiven till internutredningsfunktionen. Tillsammans med ett par stycken brott. Den 15 september. Då blir jag inkallad till... Nej, förlåt. Då går jag till Thomas Altin och säger att jag tänker mig sen stanna kvar här efter klockan 12. Vad ska ni göra? Ska ni kasta upp från arbetsplatsen med våld? Ska ni använda våld? Vad ska ni göra? Det är ingen rätt att göra det ni gör. Och han är ju synnerligen nervös. Såklart. De vet ju själva att de har gjort fel. Och jag är kvar. Jag berättar för några kollegor att nu kommer jag vara kvar här. Vi ser vad som händer. Vad kan de göra? Det händer ju ingenting. Samma dag kontaktar man via sin egen stödperson som numera är avliden. Som hade jag velat åberopa som vittne här i. Helt i strid med sekretesslagstiftningen, alltså både riktning gentemot mot verksamhetsstöd där de här stödpersonerna och cheferna jobbar och i riktning mot företagshälsovården som är ett privat företag vid ett tillfälle som heter Previ AB. De är enligt uppgift inte kvar längre. Då beställer de in en ambulerande psykdoktor för att söka efter en våldsverkare. Grundat på det här, va? Så får man inte göra. Henne hade jag också fått höra.
Men du, 15 september så gick du till Saltin och sa att du tänkte vara kvar på eftermiddagen också. Ja. Och var det det som, ungefär då som du fick byta sån här sektion och komma till en annan sektion? Nej, det kommer vi till. Här har man ju då ett möte. Jag har ett möte här och med Thomas Saltin och P.S. Barmer också. Förlåt, nu hörde jag. Har ett annat möte samma dag. Okej. Okay. Den 15 september. Mm. Där de säger så att de kan hjälpa mig att bli av med sjukersättningen. Som jag har på tvångstilldelan. Genom företagshälsovården. De säger ju inte att de har beställt in en psykdoktor för att söka efter ett våldsverkande monster. Det vill säga att man använder alltså uttrycket farlighet. Det fanns en oro för farlighet. Men den säger ju också lite om ribban för känslighetsnivån. Hos chefer för en enhet som ska jobba med den organiserade brottsligheten, bland annat. Men då sa de att de kunde hjälpa dig att bli av med sjukersättningen. Man gav sken om det, ja. Mm. Men det hade den här doktorn aldrig fått reda på någonting om ens. Och hon hade ju ingen aning om vad vi gjorde. Hon trodde att vi satt i någon kundmottagning någonstans. Eller något, va? Men du... Skatteverkets ombud han sa här då att veckan efter, att ungefär vid den här tidpunkten så bytte du enhet, eller bytte du sektion från sektion 1 till sektion 3. Ja, det kommer. Okej, okay. När var det då? Ska vi se. 19 september meddelas alltid in detta och så för han i princip över mig som man, du vet, om man släpper över en fånga. Och släpper mig på hos Tobias Finssons sektion och vid fikabordet. Det är så man arbetar, så att säga. Så man behandlar medarbetarna. I alla fall mig. Alltså olika typer av gripanden så här med överraskning. Då blir man insläppad i en gravsbyrå så de pålästa och så ska de liksom försöka köra någon sån här Gestapo-förhör, va? Det är sånt jag har inspelat. Mm. Och då fick du en ny handledare som heter Anders Svensson. Så... Ja, för Anders Olofsson ville faktiskt inte vara kvar. Nej. Han ville inte vara handledare. Jag vet inte om det var så att han ansåg att det fanns ingen anledning till att jag skulle ha det. Varför skulle jag ha det? Nej. Men du fick en ny i alla fall där då, ja. Anders Svensson. Ja. Mm. Började du jobba heltid igen då? Okay. Nej, jag stannade alltså kvar då på arbetsplatsen från och med den 15. Ja. Och då fick du heltidslön igen? Ja. Mm. Och jag hade ju sagt då under det här mötet, alltså den 11 september. Då hade jag ju sagt att jag skulle ha lön baserat på mitt anställningsavtal och ingenting annat.